Det kommer in allt fler larmrapporter om snusket på landets skolor. Ingen skola går säker från skadedjur och smutsiga toaletter. Inte ens internatskolan Lundsberg. Alltså, folk som tror att vi som går här på Lundsberg skulle vara förskonade mot snusk, de tror helt fel. Alltså, kolla här till exempel. Intorkad vildanspaté. Ja, kolla här uppe. Klotter. På väggarna. Det där är en oljemålning på rektorns fru. Det är inte klotter. Nej, peppis på den. Peppis. Hyggligt. Förvånat hyggligt. Mm. Lundsberg har också problem med skadedjur. Det var för 5 år sedan. Va? Då var det 2 chihuahuor som rymde. Och de förökar sig nog kopiöst, kan jag berätta. Och nu bor hela gänget, flera tusen. Här i trossbotten. Vilket inte gör någonting, för vi har fått fällor från Anticimex som ser ut lite grann som en burberväska. Då gör man så här, man öppnar den lugnt och försiktigt. Och sen så, ja, lockas helt enkelt svabberna in i den här på något sätt. Och jag är försiktig, alltså lite smörjande.